det andra heatet ger sponsor Tyros följande. På bana 2, Emily Gidler för Linköping. Bana 3, Sara Wallin Ludvika. Bana 4, Sandra Lent Trelleborg. Bana 5, Vilma Johansson Jönköping. Bana 6, Nilla Hatsman står för Jönköping. Bana 7, Edith Axelsson Wiesel Ljungby. Första 50an, Emma Hansson Jönköping 34:08, andra placerade Rasmusson 35:27 och trea i loppet Felicia in med 36:15. Då har vi tjejerna på väg in mot sista längden, alla har vänt och nu tar de sig in mot mål. Det är så att vi fortsatt har Emma Hansson ifrån Jönköping snabbast i fältet. Kommer att vinna det första heatet på 100 meter bröstsim. I mål på 1:13:61. Andra platsen till Nelly Rasmusson, 1:14:99. Och tre har vi Felicia Hén från S71, 1:17:87. Andra hitet i vattnet. Tredje hitet kommer att bestå utav Daniela Hovart från Helsingborg, bana 1. Bana 2 har vi Jönköpings Alice Müller. Bana 3 från spårvägen Agnes Ferlin. 4, S71s Victoria Jönsson. Bana 5 från Helsingborg, Alicia Lundblad. 6, Ludvikas Maja Fredriksson. 7 från SS04, Sofia Norén. Och 8 från spårvägen har vi Fanny Strömstedt. Här har vi en liten ledning på bana 3. Sara Wallin Ludvika som vänder först, gör hon på 33:96. Går lite snabbare än föregående hit och vi vänder på 34:08. Följs av Emily Gidlöf Linköping 34 blankt och på en tredje plats i hitet Nilla Atman står från Jönköping 34:74. Sara Wallin har en dals. Då är vi på väg upp mot 100 meters vändningen. 100 meters målgång. Och det blir Sara Wallin Ludvika första mål på 1:12:55. På en andra plats Vilma Johansson Jönköping 1:13:18:03. Hittet Nilla Atman står för 1:13:82. Kallar vi till start i fjärde hitet på bana 1, Linnea Englund Karlstad, bana 2, Alexandra Nilsson Eptun, bana 3, Lina Berg S02, bana 4, Lina Rosvall Helsingborg, bana 5, Hanna Sederholm Laxen, bana 6, Josefin Möller Helsingborg, bana 7, Johanna Holm Helsingborg, bana 8, Olivia Berglund Poseidon. Då har vi tjejerna på väg upp mot 50 meter simmat. Vi fjärde banan med Victoria Jönsson som öppnar på 34:39 i en ledarroll. Tvåa Fanny Strömstedt och trea i fältet Maja Fredriksson från Ludvika. Jag har inte tipsat tidigare om livesändningen så då gör vi det igen. Vi är igång på Superlive-funktionen in på livetiming.se. Följ simningarna här under hela helgen och hela veckan om ni inte har möjlighet att vara på plats. Och sen får ni gärna kika in på mästerskapssidan också. Där kommer ni att få bilder och kommentarer kring allt som händer här under tävlingarnas gång. Mästerskapssidan.se är det som gäller. Eller in på svensksimidrott.se och klicka er vidare.
Upp mot mål så är det Victoria Jönsson som tillsammans med Daniela Hovart och Fanny Strömstedt närmar sig mål. Och snabbast var Hovart 1.13.47. Tvåa Sofia Norén 1.13.88. Och trea Fanny Strömstedt 1.14.14. Startade fjärde hitet och femte hitet ska göra sig klara med Moa Ståhl från Triton bana 1, Amanda Persson från Filipstad bana 2, Victoria Reinhold från Göteborg bana 3, Clara Juliusson Höganäs bana 4, Lina Westerlund från Visby bana 5, Stina Lindberg Ran bana 6, Lina Berggren från Västerås bana 7 och Lina Wingren från Triton bana nummer 8. Ja, när vi startade hitet var det fortfarande Sara Wallin i ledningen. Hon vände på 33.96. Här vänder vi på 33.28 och det är Alexandra Nilsson Neptun som vänder först. På en annan plats Lina Rosvall 33.55 och på en tredje plats i hitet Hanna Sederholm 33.82. Har vi och tittar till ett personligt rekord för Alexandra Nilsson. Tidigare så har hon simmat på 1.12.55. Goda minnen från när Sundsim gick här i kortbana för ett år sedan. Ska vi se om vi kan vara ner och slå den tiden nu. Upp mot mål så jämnar det till sig. Först in har vi Alexandra Nilsson 1.10.97. Personligt rekord med 1,5 sekund. Andra platsen, Linnea Englund från Karlstad, 1.11.54. Och trean i loppet blev Lina Rosvall med 1.11.69. I nästa hit har vi kommit in i finalheatet, så vi ber tjejerna att samlas för en gemensam inmarsch och den kommer att gå från undervisningsbassängen. Så där ber vi alla simmare att samlas inför respektive heat. Ja, då ska vi se, föregående hit, eller så är ledartiden dålig på 1.10.97, föregående hit 33.28, det är Alexandra Nilsson. Går det något långsammare, det är Moa Ståhl Triton som vänder först på 33.37. Hon följs av Stina Lindberg i Ram 33.48 och på tredje plats hitet Lina Wingren Triton 33.61. Se snabbast allmänstid har vi på bana 4, men nu är det ytterbanorna som går starkt i detta hit. Ska vi se, blir det första målet. Moa Ståhl Triton 1.11.21. På en andra plats hitet Lina Berggren Västerås 1.11.54 och på en tredje plats Lina Wingren Triton 1.11.57. Då är det dags för JSM-finalen på 100 meter bröstsim och vi säger välkommen in till finalisterna. Tid igen att presentera JSM-finalen, denna gången på 100 meter bröstsim för damer, presenterat utav Tyr. Med 8 stycken tjejer som är följande, vi har på bana nummer 1. Från Norrköping, Sara Wallberg.
på bana 2. Från Västerås, Hanna Bruntzell. På bana 3. Från spårvagnen, Jessica Billqvist. På bana 4. Från hemmaklubben Helsingborg och två förra året, Sofie Hansson. På bana nummer 3. Från Jönköping, även hon på delad andra plats förra året, Klara Tomalm. På bana nummer 6. Från Helsingborg, Marie-Louise Tran. Bana 7. Från Neptun, Milana Sally. Och bana nummer 8. Från Väsby, Emma Wahlund. Det här är tjejerna i finalen 100 meter bröstsim. Tjena i vattnet, och vi tar och tittar vidare till hit nummer 7. Ja, där ska vi ha på bana 3 Ulrika Sandgren Sundsvall, på bana 4 Sara Tydén Väsby, på bana 5 Stina Gardell Spårvägen och på bana 6 Amanda Rutqvist Göteborg. Så ska det vara, det nästa hit är. Nu i vattnet har vi GSM-finalen på väg upp mot 50 meter. Och vi sa ju att förra året var det riktigt jämnt. Två tjejer på delad andra plats. Klara Tomalm och Sofie Hansson hade båda 1.08 och 87. Och en av dessa tjejer är nu snabbast att vända efter 50 meter. Det är Hansson på mittenbanan, 31 och 20. Andra platsen bakom henne har vi sen Hanna Brunsell, 32 och 28. Och trea i loppet Jessica Billqvist, 32.59. På Sumsim i somras så hade vi ju Brunsell som slog Sofis mästerskapsrekord i klassen 14 år och yngre. Då slog Sofie Hanna Westrins gamla mästerskapsrekord i den äldsta klassen. Ska nu också kunna slå hennes mästerskapsrekord på GSM. Hon går in på tiden 1.06 och 23. En mycket bra tid utav Sofie Hansson. Slår Hanna Westrins tid från tävlingarna Uddevalla 2008. Så det är alltså ett nytt mästerskapsrekord på GSM. Och med den tiden så är vi inte allt för långt ifrån ett svenskt juniorrekord. Gratulerar vi till en fin simning nu på morgonen, och så får vi se hur snabbt det kan gå i eftermiddag. Två i loppet har vi Hanna Brunsell, 1.08 och 0.3. Och tre i mål såg vi Marie-Louise Tran från Helsingborg, 1.08.53. Som sagt, en mycket fin simning här utav Sofie Hansson i föregående hit. Endast en tiondel över det svenska juniorrekordet. Hoppas vi på en lite snabbare simning ikväll, så att vi kan få gratulera till den tiden som har stått sig sedan 2008 för Julin Höstman som gällande rekord att kunna slås. Hoppas vi på det, får vi se hur snabbt det kan gå senare. Nu i vattnet så kollar vi till seniorheaten innan vi vet vilka som kommer att finnas med i finalen. Då ska vi också ha ett hit till, det åttonde, med Julia Turfjell från SS04 bana 2, Therese Bergström från Lass bana 3, Jessica Eriksson från Södertörn bana 4, Vilma Ekström från Lass bana nummer 5 och Caroline Spejner från Södertörn bana nummer 6. Till start i det sista hitet, 100 meter bröstsim. Ja, här har vi ett tämligen jämnt hit. Det var Stina Gardell som var snabbast vid 50 meter, 32.80. Följdes av Ulrika Sandgren, 33.08. Och Amanda Rutqvist, Göteborg på en tredjeplats, 33.24. Men nu är det fortfarande Gardell i lite ledning. I mål för Stina Gardell, 1.09.25. På en andra plats i hitet, Amanda Rutqvist, 1.09.31 och tre roll. Sara Tydén, Väsby, 1.10.28. Thank you.
här var det sista heatet i denna gren i väg och vi presenterar gren nummer 7. 200 meter bröstsim här är sponsor här i Höganäs Keramik. I det första heatet utav 4 ska vi ha på bana 3 Isak Wikström Helsingborg, bana 4 Anton Andersson MKK och bana 5 Elin Kardic Eskilstuna. Det är om en liten stund. Nu håller vi koll på tjejerna i vattnet. 100 meter bröstsim. Ta och titta tillbaka ett år i tiden och kan då se att vi hade en åttonde tid på 1:08.98 och sextonde tiden för att ta sig till en V-final var 1:11.11. Just nu så har vi en 9,5 ungefär för att simma in i en A-final och en B-finaltid är just nu 1:11.7. Får se vilka som kan ta sig vidare till dessa tävlingar. En som är på väg in mot en A-final, det är mittenbanan Jessica Eriksson. Leder hit ett 31-38 efter 50 meter för Vilma Ekström och Therese Bergström. Och Eriksson vinner in på en tid utav 1:06.83. Näst snabbast här i försöken. Tvåa, Vilma Ekström 1:08.27 och trea, Therese Bergström 1:08.60. Åtta. Det var lite snabbare. Det var ju så att vi även hade in Hanna Brunsell och Marie-Louise Tran på 1:08 tider. Vi ska säga 1:06 såklart för Jessica Eriksson in på en andra plats i listan. Hansson 1:06.23 snabbast och Hanna Brunsell tredje snabbast in till A-finalen. Vidare ser vi också Vilma Ekström, Marie-Louise Tran, Jessica Billqvist, Dina Gardell och Amanda Rutqvist med 1:09.31 som sista tid in till A-finalen. B-finalen består utav Clara Thormalm, Milana Sarli, Sara Thydén, Therese Bergström, Alexandra Nilsson, Caroline Spejner, Moa Ståhl och Linnea Englund med 1:11.54 som sista tid till B-final. Vi hade en delad 16:e plats får vi se där, 1:11.54. Även Lina Berggren har denna tid, så det innebär att vi skulle behöva ha en tränare från respektive klubb till en diskussion med tävlingsledningen om vi inte får in några andra strykningar. Så alltså en ledare från Karlstad och en från Västerås till tävlingsledningen med både Englund och Berggren in på en 16:e plats. Så säger vi tack så mycket och fortsätter till gren 7, 200 meter bröstsim för herrar presenterat utav Höganäs Keramik.